Hey, sikil yaktın az o. Tam üstümle sikil. Çok. Ya da çok sana. Aaa! Aaa! You stay. What's going on? You stay. What's going on? All FPS at this field and at this team program can use. All the citizens are incident until the incident fail improvement. Until the law proves you wrong. Nej, heter det. Vad filmar du egentligen? Vi gör det här! No, you're gonna live. Så är det kul. Oh, fuck! And a pair of stolen wheels. Oh my god! Det här är inte bra, så herregud. Jag vet, det är utgång. Kramman! Jag gjort det! Med min kamera! Ja. Jag pallar inte med. Just det, där stämband du hade. Det heter stämband i hälen. Det heter stämband. Vad heter det? Hälsäina! Du har fått en jävla idiotisk cykel. Vi kör mot dem. Cruising. We're gonna die. Fan, rent kom hasslan ner. Där har vi fått en cykel. Goddag.